Nu är den här. Årets julklapp för alla gamla hårdrockare. Gambadans volym 3, Rock Classics. Jag minns, you hit, nummer jag skulle ring. Jag minns, you hit, jag minns ju knappt någonting. Vi ska på kaffe till Kjell. Kaffe till Kjell. Kaffe till Kjell. Kaffe till Kjell. Bäst vi börjar morra på. Jag minns jag hade med mig. Jag kontrollerar Noe. Jag tycker jag minns att det var så. Men kanske la jag tempo både där breva kors och det. Men då jag tyckte jag tog dem no då. Vann har jag lagt nycklan? Jag vet inte vann jag har lagt nycklan. Hade jag med mig nycklan då jag gick ut.